Hallå? Jag tror att det är korken. Vad heter du? Jag heter Leif. Okej. Okay. Jag heter Anna. Hej Anna. Hur gammal är du? Jag är 32. Okej. Okay. Och själv? 24. Ja, skitsamma. Mm. Du säger att ålder har ingen betydelse om kuk och fitta passar. Nej. Eller hur? Nej, jag håller med. Ja. Är du kåt då? Mm. Vill väl tycka det, ja. Ja. Har ni inte... Jag tycker det är lite synd att man ska vara ensam. Vad sa du? Jag tycker det är lite synd att man ska vara ensam ibland, men ibland får man ta det med. Jag tycker synd om man. Ja, det är sant. Det. Jag ligger naken här i alla fall. Jag har inte hittat något på mig. Vad sa du? Jag har inte hittat något på mig heller. Ja, okej. Okay. Du ligger också naken. Ja, visst. Jag runkar kuk för fullt. Sa du? Jag runkar min kuk för fullt. Okej, okay. Jag pullar mig själv. Ja. Och hur ska vi få ihop detta nu då? Stöna för mig. Vad vill du att jag ska göra först? Jag vill att du stönar. Ja, visst. Nej, alltså det är... Inga problem. Nej. Jo, det är det i och för sig, men... Gör ett försök. Jag stönar för dig. Ja. Mm. Ja, det är så obehagligt. Vad gör vi sen? Mitt glas står på bordet, tror jag. Kan du ha kola i det? Stönar. Zero längst ner i kylen. Vad tycker du att jag ska stoppa här någonstans? I fittan. Ja, visst. Långt på, fram, bak eller var? I bak, tack. Då sätter vi in den i asen. Är det där du vill ha den? Du försvann, du. Mm. Var har du brusten någonstans? Där den brukar sitta. Är det där? Kan jag sätta in fittan? Är det kuken där? Mm. Mellan dem. Vad sa du? Jag sätter dem emellan brusten. Jag trycker ihop här. Ja, så tar du munnen då så träffar du in min främre del där. Passar det? Åh, jävla bra. Du tar i kuken. Jag tar tag i den och kör in den i mig. Ja, jag har kört in den emellan brusten rätt upp i din mun. Mm. Och vill du inte ha den där så vänder vi på den så drar jag den rätt in i asen. Vill du inte ha den där så drar jag den i fittan. Var någonstans vill du ha den? Sätt den i fittan. Vad vill du ha den? Sätter vi den i fittan. Rätt in i din klitoris. Är den passande bra? I hålet. I där. Kan du känna den? Mm. Hur mycket vill du ha? Mycket. Hälften eller bara lite? Hela. Hela. Och då drar vi in den 21 centimeter rätt in i fitthålet. Tar man den med brus. Låt kuken arbeta rätt in i kvittan. Är det precis? Lite hår i fitta. Nej, men jag har ingen hår i fitta, inte. Då har du svalt fel kuk. Vad sa du? Då har du svalt fel kuk.